tvätta på en fredag. Kul! Kom igen nu då. Kom igen. Så ja. 17.55, så om 50 minuter då blir alltså 18.45 ska jag vara tillbaka. Det är fint väder idag måste jag säga, men det ser ut som att det kommer börja regna. Mörka moln är på väg. Okej, så här är det att för kanske någon vecka sedan jag gjorde ett prank call på Eleganten som inte gick som planerat. Och sen direkt efter det så var jag live på YouTube och då var det någon som kommenterade i chatten att ring McDonald's och säg att du vill boka ett bord. Hej, hallå. Hej. Jag undrar om man skulle kunna få boka ett bord hos er. Jag undrar om man skulle kunna få boka ett bord hos er. Kanske inte. Jag undrar om man skulle kunna få boka ett bord hos er. För det är så att jag har en son som fyller år nu på söndag. Han klickade. Vad fan nu? Han klickade. Vad fan nu? Han har på. Hejsan, jag ringde nyss men det var, han var på tror jag. Men jag tänkte, okay. Ja, men det är så att jag har en son som fyller år nu på söndag och han älskar McDonald's då. Så jag tänkte att om vi kanske kunde få boka ett bord nu på söndag om det går bra. Nej, vi har tyvärr inte så att man kan boka bord. Speciellt inte nu när corona, så det var vissa bord avstängda för att inte få så mycket gäster i matbaren. Så tyvärr så är det ingenting vi kan göra. Okej. Okay. Ja, fan. Jag är så här, jag ställer upp dig här och sen drar jag ut med bägge händerna. Oh baby baby, vad jag sjunger illa. Det var alltid den tumlan. Nej, det var alltid den maskinen, jag sa fel, ursäkta. Så har jag en till maskin här, vad fan. Upp, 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 upp. Jag ställer dig på, vad fan heter det, tvättmedlet. Den här draperiet, den ska själv torka, så den tar jag med på direkten. Så, nu gör jag så här att jag tar och kör på. Och rocka på, rocka på, rocka på, så hårt det går. Vad fan nu? Ut, ut, den här var till terren. Skitsamma, det är ändå en strumpa. Då kör jag på. Trycker på den och... start. Så där ja, då är det dags att gå hemåt igen. Det var snabbt. Nej fan, nu glömde jag i draperiet för fan. Det kopplar inte mitt huvud. Och även det här ska ta med tvättmedlet. Mitt huvud är inte som det ska vara ibland alltså, herregud. Jag fokuserar för mycket på kameran, så att... herregud. Jag vet att jag kanske filmar konstigt just nu, men ni får försöka stå ut... Ja, ni får stå ut med det här för... Men fan då. Ja. Open the door. Vi gör så här att jag stänger av kameran för jag kan inte filma. Jag tror att min halmmatta är lite mög, alltså inte möglig, men det luktar jättekonstigt här i hallen och det enda som jag kan tänka mig det är halmmattan. Men så fort jag liksom tar min näsa och luktar på halmmattan, jag känner ingen doft, men så fort jag liksom kommer in i hallen och liksom Det luktar konstigt, så jag tänker så här att jag ska ta min jävla halmmatta och gå ut med den till balkongen och låta den lufta lite, alltså vädra mattan. Ja. Så där ska se så att räcket är rent bara.
Okej, det var det inte alls. Vi gör så här, jag får fan ta och göra rent räcket först innan jag hänger upp mattan. Okej, då ska vi se här. Här har jag trasa. Jag blöter den. Ja, det vill jag nu. Vad fan, varför tar jag disktrasa för? Jag skulle fan ha haft en svamp. Sak samma, det är för sent nu. Men fan, det är ju fågelskit här ju för tusan. Det är fan fågelba... Men herregud. Jag får ta och slänga den här disktrasan. Nej, heter det disktrasa eller heter det bara vanlig trasa? Boo, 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 boo. Herregud, fan jävla gardinjävel. Men okej, okay. Upp och hem, men upp. Fan, så ja. Jag tycker att det luktar konstigt här fortfarande. Det kanske är någonting annat här inne i hallen som luktar konstigt. Jag kanske behöver skura. För det är så här att jag har inte skurat under mattan sen jag köpte mattan. Men däremot så har jag skurat bredvid. Sak samma. Jag ska inte tänka på det här just nu. Jag är klar med tvätten, så jag tänker så här att jag har en säck med pant som jag ska ta med mig till Ica Maxi, och förhoppningsvis så får jag en hundring, kanske mer, kanske mindre, vi får se. Men jag vill ha lite gött tills kvällen, kanske lite snacks. Fast innan jag går så har jag en sån här radar, alltså radarspray som är till för flugor och myggor och sånt, så att jag tänker att jag ska spraya lägenheten. Jag måste bara få säga att det känns skitdeppigt att det redan är mörkt. Eller ja, det håller på mörkna. Och klockan är inte ens 10. Det är inte svart någon sommar. Eller jo, i juni ett tag fram till midsommar. Sen så vänder det. Det har ju fan varit höstväder. Jag saknar stranden. Blir för sig. Det är mycket beror på coronan också. Att man begränsar sitt liv. Men ändå. Det är inte ens svart någon sol. Man kan inte njuta, inga konserter, ingenting. Det här året har varit, det har inte varit något bra år. Det har varit ett ganska deppigt år, instängt. Det här året kommer nog, alltså det, ingen kommer blicka tillbaka och tänka att 2020, det var ett bra år. Jag tror att de flesta kommer tänka, vilket jävla pissår. Då är jag egentligen framme vid Ica Maxi och ska panta, och den är längst ner där. Jag vet inte om det syns, men de har världens jävla disco. Sen mycket fick jag för panten, 16 plus 79 och det blir 95 tror jag. Här har vi kokböcker, alltså jag har fått en del kommentarer om att när kommer nästa matlagning, och den kommer när den kommer. Jag har slut på idéer. Vaniljmunkar, vad kostar det här? 25 spänn. Jag älskar såna. Jag kom precis hem, jag svettas som tusan, jag har ingen aning om varför, kanske har jag dålig kondis. Ja, det är klart jag har det. Men så här är det att det var skitmycket folk på Maxi. Jag blev överraskad, alltså inte, jag blev förvånad, för att det här var ju precis innan stängning. Det brukar inte vara lite folk i butiker precis innan stängning. Men det här var ju ganska mycket, alltså... Jag hade svårt för att filma, för att jag har ju som sagt fobier. Jag känner mig uttittad när jag filmar offentligt, så att jag filmar knappt någonting inne på Maxi. Fan, jag fick någonting i halsen nu. Men sak samma. Så här var det att hon i kassan var jättetrevlig. Hon log. Jag blev glad. Jag tycker om sånt. För jag tar saker personligt. Jag vet inte fan varför, jag bara är sån. När kassörskan ler, det påverkar mig liksom. Jag tänker att alltså ett leende kan pigga upp liksom, att man
Så fortsätt med det, alltså ni som ser mig, hälsa glatt, byt på ett leende. Det gör mig glad, jag tar åt mig. Men sak samma, jag mötte min granne nyss, hon som bor bredvid mig, bakom mig är här, hon som jag har klagat på. Jag mötte henne precis nyss när jag skulle gå upp för trappen och konstigt nog så var hon trevlig. Jag låste upp, alltså porten var ju låst. Jag tog upp nyckeln, jag låste upp och hon tackade. Alltså, det var först, alltså, jag förvånad, alltså, så att jag måste ge henne beröm nu för att hon var trevlig. Ni ser, jag klagar ju inte bara på mina grannar. När de sköter sig, då måste jag ge dem beröm, så att... Bravo! Hej då!